Hej! Jag tog med Drakar och Demoner. Vadå? Ja, vi skulle spela det ultimata rollspelet, sa du. Jag tog med några fler spel också. Mutant! Star Wars D20! Svennil! Nya Mutant! Call of Cthulhu! Vampire då! Kom igen! Vem menar det här? Ja, jag tog ju med bra grejer här, annars... Ja... Ja, jag har startat igång nu. Det är det ultimata rollspelet till NES. Jaha, ska det vara något bra där? Ja, det ska vara riktigt utmanande. Mhm. Alltså, vilket omslag! Alltså... Man får välja mellan tigerkalsong, lädertanga eller läderbaddräkt. Och så trollkarlen ser ut som en tomte här i bakgrunden. Det är ju riktigt Kalle Anka-spel det här ju. Insmorda bodybuilders i ett drakgap liksom. Nej, det är så bisarrt. Men det är ju så det ska vara. Det är ju fantasy. Det är hårda grejer. Ja, vi skapar våra egna karaktärer. Det blir lite som ett riktigt rollspel. Vadå riktigt rollspel? Alltså, var det tärningarna? Ja, men tryck på A så slår du tärningen. Jaha, är det så det funkar? Fast jag börjar nu så... Jaha. Ska vi se. Ulfor. Du går ju infört. Hitta på riktiga så här lökiga fantasynamn. Du går infört. Det är klart. Ja, får jag en annan gubbe nu? Mm. Ja, nu ska du få se på grejer där. Leif. Du kan döpa någon till Leif. Det är väl klockrent. Krigaren Leif. Passar ju för krigaren Leif. Se, jag väljer Boomil. Tjuven Boomil. Kom igen. Välj något riktigt namn. Något seriöst. Något allvarligt. Du går in så fort, Jimmy. Det är så jäkla klart. Nu ska du få det. Trollkarlen kuk! Moget. Kuk. Jättemoget. Kunde gå på det bättre. Du muckar inte med trollkarlen kuk! Ja, jag vet inte. Trollkarl i alla fall. Det är viktigt. För det behöver vi. Man måste åtminstone ha två trollkarl när man spelar. Alltså, är det bra att vara trollkarl? Japp. Trollkarlen kuk. För att överleva är magi guld värt i det här spelet. Då är vi samlade här inför detta episka quest. Men Ulfur, vi är ju en man gott. Det stämmer. Man måste ju alltid vara fyra när man går in i magiska dungeons. Ni
väntar nog på mig. Jag känner nog många namn. Men ni kan kalla mig Kuk. Trollkarlen Kuk. Va? Vad skrattar ni åt? Har ni aldrig sett en kuk förut eller? Namn ni skrattar åt. Naken till fräckhet. Det är ett vackert, anrikt namn jag bär, ska ni veta. Du är som min släkt i generationer. Många stora män har lyssnat till namnet Kuk, ska ni veta. Ståkuken. Ja, nu börjar jag sådär. Vad ska jag göra då? Ja, du trycker på A när din tur. Fast just nu när jag kartar, då är det är bara jag som styr. Jag är liksom lead of the pack, så du bara följer med. Aha. Och jag styr alltså Leif och Kuk då? Nej, just nu är det jag som styr då. Utan det är att när vi hamnar i strid, då tar du hand om dem. Aha. Så jag ska bara trycka på en knapp någon gång ibland alltså. Mm. Jätteroligt spel, hör du? Jätteroligt. Man kan sitta så här och spela. Jag heter Leif. Akta er för min A-knapp. Ja, det blir snart spännande att känna. Kom igen. En jättespindel! Spindel! Nu är det strid! Vems tur är det? Ja, alltså, tryck på A. Aha. Jag trycker igen det fortfarande. Aha. Så går man såna här gångar hela tiden? Spelar utspelar sig i dungeon, så ja. Aha. Alltså, byter det färg då ibland, eller? Ja, det beror på vilken nivå man är på. Aha. Så det finns en blå bana, en grön bana, en röd bana och sådär.
Ja, ingen röd, men blå och grön finns. Och det finns över 100 fienden. Jaha, 100 fiender? Det är hur mycket som helst. Ja, för de flesta har bara annan färg. Jaha. Ja, men ändå. 100 olika färger, det är ju inte rätt att knoppa ihop. Ja, fast det är ungefär bara 4. Jaha. En snart! Han dör ju aldrig! Men det är många! Det är 8 styckna! Och de tar in det ju! Jag har inte programmerat spelet. Vi skiter i det här nu, va? Ja, men då måste vi skriva ner lösenorden. Vadå skriva ner? Det är inte bara att trycka save så sparar spelet. Ja, det står save, men man måste skriva ner lösenorden då. Nej! De måste skoja! Ett skitlångt lösenord för varje figur! Ja, en för varje och sen är det ett för själva barnen och själva spelet. Nej. Det är ju hur mycket som helst att skriva. Ja, sen är det likadant för Leif och Bomil och Kuk också. Får inte glömma spelet. Det är viktigt med lösenord. Jaha. Det är kul, det är ungefär som en mattelektion i skolan när man spelar det spelet. Alltså man kan ju inte sitta en halv dag här och knappa in lösenord. Alltså jag säger, vi spelar vidare. Ja, men du ville ju avbryta. Vi skulle ta en paus, tyckte du. Nej, vi fortsätter. Kom igen nu. Kom igen, tryck på A. Ja. Du jävlar. Okej, nu har jag kommit så här pass långt. Det är nu det gäller. Vi har samlat ihop rubinkronan, rubinrustningen, rubinskölden, rubinsvärdet, rubinglasögonen, rubinamuletten. Nu är jag här. Nu är det liksom porten till berömmelsen. Är ni redo? Ja! Alltså, är det här allt? Det här är skandal!
Ulfor, vad fan är detta? Har vi gått igenom 16 levlar för detta? Va? Alltså... Ja, alltså... Jag kan ju faktiskt erkänna att... Jag förväntade mig lite mer. Förstår inte hur du kan vakna och må bra på morgonen alltså. Fattar du hur långt vi har gått och hur mycket vi har slitit alltså? Men jag trodde det var mer. Åh, oh, jag attackerar! Nej, du, det är jobbigt här nu! Vänta, jag har en idé! Okej! Men han dör ju aldrig! Vi har ju krigat hur länge som helst här nu. Vänta, jag vet. Hämta rollspelaren. Jaha. Alltså, nu passar det. Ja, men jag hämtar den då. Ja, här har vi alla rollspelen. Vad var det du hade kikaren nu då? Så, den kör vi på. Sådär. Så det är bara att du lyfter sig bakåt. Ja, det är lugnt, karaktärerna klarar sig själva, de är tillräckligt starka. Ja, det var ett roligt spel vi spelade då alltså. Visst är det. So...